Vad har hänt där? Ja, jag trodde det var... Har blivit helt k***ad eller? Vad är det där? Vad har hänt? Inte fan vet väl jag. Vad har du gjort? Käften. Oh, yeah. Är det här i företagssoffan eller? Ja. Vad gör du? Vad gör du? Ja, man ska väl sitta i en soffa eller? Ja, men du behöver inte sätta dig på snedd. Du behöver sitta på den på riktigt. Jävlar vad sur. Herre jävla gud alltså. Han håller på att backa seriöst 5 minuter. Det är fortfarande fel håll, vad ser du vet? Alltså det är helt otroligt. Han har seriöst hållit på att backa 5 minuter nu. Jag skämtar inte ens. Men du kör fortfarande åt fel håll. Du är ju helt dum i huvudet alltså. Fortsätt fram. Du kan köra långt fram. Hallå, du är så här halv fel håll. Ja, Kevin är väl lika eftergiven så. Full patte nu. Nej, andra hållet. Ja, helt dum i huvudet. Välkommen till en ny vlogg hörni. Idag så ska jag veta, alltså vi får se allt möjligt som händer. Nu ska jag tagga till Stockholm och sen ska min kompis flytta till Sala. Och det ska ni få följa med på och annat skoj. Så häng på. Okej, grejen är den nu att jag ska göra någonting jag aldrig gjort i hela mitt liv. Och det är köra släp. Farsan har ett släp och jag ska låna det. Eller jag har får låna det. Och jag tänker att... Då slipper Birk hyret. Men jag har aldrig i hela mitt liv kört släp. Jag har inte kopplat på ett släp heller. Så att ni som kollar på det här nu och åker släp fan varenda dag. Ni kommer tycka jag är helt dum i huvudet. Och det tror jag min pappa också tycker att jag är. För att jag kommer behöva ringa 100% för frågan hur man kopplar på skiten. Men jag ska testa först utan pappas hjälp. Det ska jag faktiskt göra. Så vi får se hur det här går, jag har ingen aning. Vi ska hem till farsan nu, hämta hans släp. Sen kicka ner till Stockholm, eller ner. Var fan ligger Stockholm? Till höger. Kicka höger, öst, kicka öst till Stockholm. Så vi får se, det här kan bli kul. Men troligtvis kommer jag skämma ut mig. Okej, då ska vi se, har vi en. Jag måste gå in och hämta någonting. Och minst den här eller? Är det någon som kommer ihåg den här bilen? Jag vloggade typ 2018 tror jag var. Oj, vilken pärla. Den står kvar. Juff, här har vi pärlan. Jag måste tona rutorna, men jag vet inte när jag ska palla göra det. Alltså. Jag ska ändå snart in på vintersäsong, så vi får se om jag gör det i år. Eller om jag väntar till nästa år. Här har jag fått restdrinks. Se nu. Dra åt helvete. Okej, det här... Jag tror inte det ska komma redan nu. Ja, då har jag en hel del jävla restdrinks att ta hand om också. Hur mycket är det? 8 flok. Okej då, damer här. Fan, jag kanske ska visa. Nej, det tar vi sen. Vi ska få se. Det är en ny etikett på restdrinken. De har gjort om burken helt. Den är riktigt jävla fräsch nu. Okej, men helt ärligt nu då. Hur gör vi det här? Och jag kan inte bara stå med kameran i handen också. Jag måste ju faktiskt jobba lite. Okej, börja med att fälla ner dragkroken. Den vet jag är elektrisk, så det borde inte vara något problem. Där har vi den. I första gången. Jag använder dragkroken också. Inte använt den på den här bilen. Haft den i snart ett år. Okej, so far, so good. Måste man låsa upp. Oh, jävla spindel, jävel. Hur fan gör man här? Jag är helt, alltså jag är helt inkompetent, deli dum i huvudet. Jag vet verkligen inte hur man... Jag ska skjuta på den, men liksom sen. Hur fan vet man att den fastnar? Hallå, den är väl fan på nu? Alltså jag är så inkompetent, jag är så allmänbildad så det är inte sant. Så måste man koppla in elen också, så man inte kör olagligt. Det var en fördel. Men jag vet inte om det sitter fast eller inte. Hur fan vet man det? Nej, jag måste ringa farsan ändå alltså. Jag trodde jag skulle klara det utan att ringa farsan, men jag tror fan jag ska göra det utifall. Ja, det är inte ens samma jävla uttag. Alltså, eluttaget är inte ens samma som man ska ha på vagnen. Jag får ringa till Birk och säga att jag blir så less. Och Birk svarar ju aldrig heller. Vad fan är frågan om alltså? Han är inne på Snapchat, men svarar inte på telefon. Hallå? Hallå? Det är problem redan alltså. Hallå. Ja, det är inte samma uttag så här på elen. Alltså, att koppla släpkärran för farsan sitt... Ajajaj, jag löste det. Jag hittade en adapter i farsans bil. Den är dock till Volvo, men det funkar ändå. Jag sätter på varningsblinkers. Titta här, de där är vad man kan. Oj. Nu vill jag bara veta om den faktiskt är på eller inte. Så att den inte hoppar av, sen är det fan dags att kicka alltså. Jag löste det. Hur fan ska jag åka till Stockholm med den här alltså? Vi får se hur det här går. Det blir säkert jättebra. Wish me luck. Man, någonting lär ju vara första gången i ens liv. Man kan inte allt. Man kan inte allt direkt, så är det. Jag har en bättre idé. Vad säger du? Jag har en bättre idé. Vadå? Att jag kör nu bro, för jag löste det. Jävla bra stunder. Jag hittade en adapter i pappas bil. För jag testade på pappas dragkrok och det gick inte heller. Jag var helt hundra på att, okej, då måste det vara någonstans. Så hittade jag en adapter i pappas baklucka. Oj. Men jag vet, alltså seriöst Birk, jag vet inte hur man kopplar så att den verkligen sitter på. Tänk, Birk, jag har aldrig kört släp i hela mitt liv. Jag ska åka till Stockholm nu med farsans feting direkt. Ska se, jag ska börja rulla iväg nu och se vad som händer. Om den lossnar eller inte.
Här har ni förresten, okej, okay, innan jag taggar. Allt är på, Martin Birks farsa hjälpte mig. Men här har ni nya restburken, jag ska bara visa er. Den är riktigt fräsch, vänta. Kolla. Jag tyckte den var riktigt snygg. Smaken lika god, burken fetare. Så det är nice. Men nu är det dags att rulla mot Estocolmo med fett släp. Släpljus höger trasigt, se instruktionsboken. Det där vet du fan. För fan, nu rullar vi, ska inte vara så jävla noga. Det är nu polisen kollar på det här, jag får en fet faktura hem till mig sen. Det känns jätteäckligt, jag gissar att man ska ta ut kurvorna lite grann bara. Det är väl enda skillnaden. Sen är det väl som vanligt. Jag är bara rädd att det inte sitter på som det ska, men det borde väl göra. För fan, nu rullar vi idag med det här. Nu åker vi till Stockholm, där är vi bra. Hoppas jag. Kisspaus! Kisspaus, det är ett måste. Jag vet inte fan var vi är. I Bålsta. Hoppas ingen tar bilen bara, för nu råkar jag ställa den igång. Men det är nog lugnt! Tja! Kunde du sova något i natt eller? Knappast alltså, det var lite... Var du nervös? Men nu känns det bra för. Du ska bli vuxen idag? Alltid varit vuxen, vad säger du? Birke ska flytta från farsen nu för första gången i 27 års ålder. Det är bra. Oh shit! Jävlar vilken spindel! Var? Fy fan, vad stor han var, vad lång som in i helvete. Det är långben. Fan! Så, då ska vi damma någonting först då, innan vi börjar flytta. Bjuder eller? Ja då, klart. Oj, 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 oj. Bjuder på soppa sen eller? Flyttkaos. Ja. Åh jävlar. Kläder för 158 familjer. Ja, men hur, varför har du så här? Du har ju inte allt det här. Alltså du använder. Jag ska ta med mig allting och sen så slänga upp. Här har Martin. Oj, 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 här har vi helt sprängd proppfull bil. Och Birke är inte ens klar än. Nej, men vi krigar på. Nu ska skrivbordet ner och sen kanske de där ska ner. Sen är det typ allt klart alltså. Det är fan, den är helt sprängd full. Stort släp och hela bilen liksom. Den är stor bilen också, bagagelucka och allting. Allt är liksom, ja, den är så gott som proppfull. Som ni ser härifrån liksom, det är helt proppfullt. Men lite till ska man väl klämma. Visst är hjärtrum, visst är stjärtrum. Och jag ska nog få dela till mig en skön plats i Birks lägenhet sen. Kontorsplats för vårt företag. Som ni fortfarande inte vet vad det är, men ni kommer snart få veta. Mycket snart, minsann. Ja. Ludde, vad har hänt? Ja, jag åkte på en skön böter. Man har faktiskt parkerat. Nej. Det är fördel att förstå. Det här kommer inte hända. 1100 kronor va? Va? 1100 kronor va? Alltså vilken liten mamma som la på den där. Alltså. Ja, alltså vi satt och käkade. Jag märkte inte så. Sen bara kolla ut en gång nu och ser att det ligger en svart eller en lapp på. Jag fattar inte så. Det måste ha varit alldeles nyss. Vi måste missa den precis. Nej, vi får dela på den. 6,50 var. Nej. 5,50. Fan. Rea. Vi tar den på företagskonto. Första utgiften för företaget. Vi startar igång med en böte. Jag kommer väl hit vid typ klockan 12. Klockan är 5 nu. Och nu är vi faktiskt typ klara. Ja. Det känns som vi har 10 år kvar. Vi ska packa ut allting också. Men det rör sig framåt. Ja, just det. Nu ska vi se. Alltså det är helt stört. Det är på millimeter punghår att inte kärran går igen. Det här är helt otroligt alltså hur vi har packat. Men det går. Det går om man vill. Ska de här prillan då? Jag snusar inte, så jag kan inte snusa. Jag har aldrig stoppat in en snus i min mun. Jag undrar vem det där är. Martin kanske? Vi håller på att packa till 4 timmar nu. Helt sprängfull jävla släpkärra. Sprängfull bil. Och det här är sista liksom ytan. Som bara går in. Här, det är typ under den här bänken här. Här nere. Ja, liten yta där kan man kanske få in någonting. Men alltså... Ja, men alltså du ser hela vägen. Ja. Vi har kartonger hela vägen. Jag vet. Så sängar på båda sidorna. Och bilen också, hur fan ser den ut? Ni ser ju. Vi löser det här. Ja. Det är så bröder ställer upp för varandra. Business partners, då lär man ställa upp. Stäng nu vill jag se när du stänger. Jag kanske till och med behöver hjälpa dig. Alltså det här, alltså hur fan ska det här få plats? Ja, vi kan börja med att stänga den här i alla fall. Då ser vi om det här går då. Vänta, håll i. Så. Torta bra. Men det är nu den tuffa delen kommer. Vänta, jag måste ställa upp kameran. Tja, jag kommer hjälp. Ska jag hoppa upp på taket eller? Så, nu. Är du på eller? Oh, oh my god! Men, alltså, så. Asså, det här är helt skit. Herregud. Ja, så här sprängd har den här kärran aldrig varit. Man ser... Ja, bästan får ju knäga på här. Ja, farsans kärra alltså. Man ser jag springan, det är för fan. Man kommer in med finger här liksom. Det är inte ens närheten stängt helt. Så rullar vi mot Sala då. Man ser ju här också, den är liksom octopi för det är så tajt. Man ser liksom inspringa här.
Så här är det inte egentligen. Jag skojar. Den är helt sprängd. De här små muttrarna här då. Ja, det är det jag tänker. De bara flyger till. De är ihoprostade. Alltså det krävs nog mer press än så. Nej, vi löste det. Om man vill så går det, damer här. Min fråga är, hur mycket övervikt är det på den där? Ja, noll. Nej, fast det är inte jättetunga. Det är inte tunga grejer. Nej, det är bara madrassen som tar upp. Skitsamma, nu åker vi hem. Okej, damer här. Det är nästa dag. Som ni ser, Birken har lite att göra. Okej, man kommer in, har tre hängare. En liten walk-closet, eller? Ja, det tror jag var. Ja. Utan hyllor. Ja, det får man väl köpa eller någonting. Banka upp själv. Ja. Sen här har vi köket. Redan stökigt. Godis. Skön shisha. Skön soptunna, för jag har ingen så här soptunnahållare tidigare. Nej, det får du köpa en jävla soptunna ställa in. Ja. Jag gjorde mat i airfryer. Jag vet. Och den här påsen, thai-lådan, började ju lukta bränt. Är det som luktar? Ja, det är fan skit. Så jag fick ta en så här papperspåse. Vad har du här då? Okej, vodka, cola zero, rest drink, Red Bull, öl och cider. Ja. Sen så frysar. Vad har du där? Två thailådor och lite kyckling. Vi rullar vidare. Ja, här har vi badrummet. Ja, det är det minst snygga. Det är fan inte snyggt alltså. Men skitsamma, du ska bara... Du ska köpa en så jag kan lägga upp allting, men så det ser ut så här just nu. Du har ju ett skåp här som man kan grejer. Du har tvättmaskin också, det är skönt. Ja. Både tvätt och disk. Oj, oj, oj. Här är extra kaos ska jag säga. Här börjar vi få upp allting här. Det är stort, alltså det är högt i tak och det är stort jävla vardagsrum faktiskt. Det ska ni förstå där hemma. Öppna spisen är så mest nice. Ja, den är fin. Gammaldags känsla. The crib. Nej, det får bli här. Men jag vaknade upp av att solen lös rakt igenom här. Alltså rakt på mina. Ja, gardiner måste fixas. Tre gånger så vi ska gå och köpa. Det är inga i fönstret heller som jag har, nej. Nej, det är inga alls. Därför måste jag liksom dubbelförmörkelse eller någonting så det blir fan mörkt på riktigt. För jag orkar inte ens att sippra in ljuset. Ja, men det är nice. Då får du plats med allt. Du hade ju så mycket kläder. Ja. Här har vi kontoret kan man kalla det. Med lite till garderob. Typ skjortor och sånt där kanske. Typ lite allt möjligt. Det har inte lyckats få in så mycket grejer än. Men vi ska köpa ett skrivbord här. Och här och lägga Luddes grejer på den då. Luddes skärmar allt. Och här har vi, kommer jag ha min setup, min dator. Sen så kommer jag också skaffa en dator hemma hos Ludde. Så vi ska fixa ett skrivbord där också. Vi rör oss mot balkongen istället. Här har vi den. Den mossiga balkongen. Och sen så givetvis så firades flytten med en liten cigarr. Oj! Den här står Luddes bil här i bakgården. Riktigt mysig. Ja, det är bara att fixa upp här lite och städa upp lite. Och jag tror det här är i alla fall 90 plus kvadratmeter. 92. Så det är stort. Fan, vad varmt du har. Jag ville testa elementen och se hur bra de var. Ja, de funkar. Ja, det är svinvarmt här inne. Hoppas jag stängt av dem. Jävlar. Åh, jävlar varm de var. Ja, de funkar gott och väl. Shit. Jag tänkte om man ska försöka få in typ, alltså någon sätt så folk kan sova här när de har besökande typ. Ja, men en säng här då så får man en skrivbord här. Rätt varmt var inne. Ja, det är skit. Alltså, Birka har ju smattrat sönder elementen. Det är hur varmt som helst där inne. Ja, då har vi leasing Araban. Så snart måste lämnas tillbaka. Nu kanske man ska ta och köpa en bil istället för Lisa. Alltså, jag har ju med slangen, men den går inte att köpa på vintern. Ikea. Era mamma. Emo. Nej, nu får vi se vad Birken ska ha på Ikea. Eller först blir det käka, fan svinhund. Först blir det damma hela. Ja, hela jävla kycklingfilén. Vad har du ätit idag? En proteinkaka från min protein. Jag har airfryat en thailåda. Det blir lite bränd först och vi lägger upp pappa. Alltså vilket tjocka sådana här. 22 feta måltider. Går du tjock man? Jag har ingenting hemma. Jag har ingenting. Kan inte laga mat. Nej, det är sant. Men det kommer du kunna sen. Ja, det är, jag har fastnat hela dagen. Så det är bara att trycka på här nu. Två måltider om dagen. Nu ska vi damma oss in i helvete. Får jag smaka kycklingbulle eller? Ja, fett då. Jag gillar inte sling och syt, men skitsamma. Ja, då står vi här igen då. Jag hängde nyss med Lukas när han flyttade. Och ni har sett vloggar från när jag flyttade. Men nu är det Birkers tur. Jag kan inte filma massa. Min batteri kommer snart att dö. Han står parkerad. Min bror justerar. Nej, men nu börjar vi komma igång här. Birka fan noll koll på vad som ska handlas. Alltså, jag är som hans farsa när vi går här, helt ärligt. Du är fan lika illa som mig. Det är inte ofta jag hjälper Birka och säger vad han ska göra, men... Nej, jag tycker inte. Ofta, alltså mycket nu, helt ärligt. Jag känner mig som min farsa idag. Lägg av nu. Min lilla son.
Ja, han håller på. Bra. Jag låter jag lite jobb själv ändå. Du har inte gjort så mycket. Då rullar vi då. Nu blir det nog MediaMarkt. Han ska ha en gamingstol. Och jag ska ha en mikro som inte ser ut som en jävla prutt som IKEA. Ja, just det. Billiga mikro. Ja. En mikro och en gamingstol. Sen börjar vi typ bli klara. Ja, men allt annat. Alla mina andra gaming crockpot och allt det där är liksom. De är ju svart och ja. Såhär, vad heter det, silver. Mm. Men metallfärgat. Du kan ju ta en. Ja, rostfritt helt. Ja, mikro som är helt vit. Liksom, det blir skitfult. Birken har talat. Ja. Måste ha höga standards. Lägenheten ska vara fina. Mm. Så kan man lika gärna kvitta. Då kan man bo på gatan och lämna eller i sin egna bil. Snart blir det RS4 eller RS6 här. Ingen jävla A4. Eller RS5 kanske. Nu lurar Birk på mig så nu ska jag ha en sån här jävla gamingstol hemma hos Birk också. Men det är faktiskt ganska snyggt att vi har likadant. Ja men sen så måste vi ha för jag tycker inte, jag vill inte repa på golvet för fan eller? Nej. Så jag har underlag. Jag ska köpa, jag köper med en gamingstol också. Kolla på den, vad är det fet ändå? Lite gaming. Lite gaming. Ja, det är var skön alltså. Ja, den är som vilken som helst. Oj, okej. Okay. Chilla lite, gubben. Jag minns att jag tyckte DX Race var det coolaste som fanns. Ja, får ha en sån här hemma hos Birken. 1000 spänn. Annars här. 5 lösa. Istället för att slippa sitta på en jävla brassestol. Vi kommer sitta och jobba mycket tillsammans sen. Så det kan vara skönt att ha en sån här. Faktiskt. Så det får bli en sån här. Nu har vi den här. Ludse står och pissar utanför XXL. Ludde han börjar bli trött här nu känner jag på att shoppa och allting. Så får vara snälla mot han här. Säg inte kameran. Vi kisspausen. Filmar. Jag filmar det så du ser dig själv. Tjena. Du gick kisspausen. Ja, det var skönt. Jävla sepe. Ja, alltså jag kissade 3 gånger i den här videon, tror jag. Ja, vi får se om det är Kevin eller Linus som redigerar. Någon av dem kommer att få se min lilla snopp, tror jag. Det är helt maxat här bak nu också. Nu ska vi ha ett stopp till. Vi ska till Dollar Store. Sen blir det Donken efter det. Donken? Jalla! Är du seriös eller? Nej, jag vet inte. Nuggets hade varit nice. Vi ses väl vart vi nu är nästa gång. Okej då, nu ska farsan hjälpa till här återigen. No monkey business för man här. Jag ska inte ljuga, jag börjar tröttna lite nu. Han är jävligt seg, jag har hjälpt den där jävla tjocken. Hur länge som helst, nu vill jag hem till Sala. Kan du komma nu? Nagelsax, topsar har vi. Diskmedel, disktrasor. Det kommer sen. Är du säker? Ja! Oj! Ja, nu vill jag hem. Fan. Nu slog jag fan till på en grej helt ärligt. En resväska, en fet, large resväska. Vem får betala för den då? Jag, jävla fet. Det här kommer behövas. Det kommer hända mycket 2023. Så det kan vara bra med sån här. Så man får plats med allt. Jag kommer vara bofast i Sala, jag. Nej, kan ju fet glömma. Det ska vara billig resa. Nu vart det helt plötsligt roligare för nu köper jag någonting. Så nu kan vi vara kvar ett tag om du vill. Fan är det mer då? Börjar bli klar? Snart. Nu är jag trött igen. Nu har jag fått min resväska så nu pallar jag fan inte fortsätta med. Då kör vi återigen. En helt pulsmockad bil. Ja, det är mycket grejer som ska upp nu igen va? Jajamän. Runda nummer 2 då. Ja. Det är alltså jag får sån nostalgi från när jag flyttade hemifrån. För det var exakt så här vi gjorde. Och jag kan säga så här, du är inte klar än. Det kommer vara många runder till Västerås. Det är typ några dagar senare nu. Och vi ska ringa och kolla upp den där jävla böter vi fick. I värsta fall får man betala. Det är 550 spänn var det inte jordens undergång direkt. Men det var en jävla lalla företag som hade gjort. Tydligen, så att eventuella invändningar mot faktura görs via Google-företaget. Så Birken ska han lösa det här. Okej, de svarar inte på luren. Då skickar vi ett mejl. Hej, Ludvig heter jag. Jag fick en parkeringsböter av er 220926, baksidan på min adress och LFX heter ju då sen bla bla bla, numret för bilen. Regnummer. Vi står vid baksidan utan att stå i vägen för några sorts fordon eller passagerare, vilket är tillåtet av bostadsföreningen, samt att vi kollar upp det här innan vart som är bäst att stå. Då fick vi höra där. Plus att man får stå på baksidan så länge det gäller av- och pålastning samt inte stå i vägen, vilket vi aldrig gjorde, och det har vi videomaterial på. Ja, det har vi. Om det ens behövs motbevisas. Jag rekommenderar starkt att ta bort böter för oss. Böten tillkom 1334, fakturanummer, TV-numret. Mm. Annars svarar gärna på telefonen. Vi har ringt på över 5 gånger om ni nu anser vara så seriösa. Tack. Då värde jag sen Birk och Ludvig. Ja, får se då. Vad hände där? Jag trodde det var... Har blivit helt f***ad eller? Kolla, det var inte så där innan det trä. Vad är det där? Vad har hänt? Inte fan vet väl jag. Vad har du gjort? Käften. Vadå vad har jag gjort? Inte vet väl jag. Får bara måla lite vitt här. What the fuck, Ludde? Hur mycket sparar jag in på det här? 5000 eller? Kevin är framförkommande istället för bakom. Jag jobbar ekonomiskt. Det räcker ju direkt igår så jag inte ens hunnit ta bort det här. Sen vaknade jag och gick jag och kollade. Ja, så det har inte hänt någonting sen som ni ser. Här har vi shoe-closet. Färgsorterat lite här. Här har vi lite städsaker. Jag ska få upp dem. De där, jag har gjort 3 stycken nu. De där. Jag har bara 3 sådana, sen har jag 2 till. Jag ska lägga en där nere och sen ska jag stapla upp dem här på varandra här. Bra Birke. Va? Här är det viktigast. Runkpapper, ja. Helt ärligt Birk, innan. När vi överraskade i Rådos. Ja. Så låg det toapapper bredvid sängen. Som jag såg sen. Var det runkpapper, helt ärligt? Mammas död var inte runkpapper.
lugnt. Oh, mamma stöd. Jag snöt mig hela tiden, jag var helt förkyld. Här har vi matlådor, lite nya glas här. Oj. Här har vi det skålar och sånt. Här har vi nya glas. Här har vi hashish. Ja, den här ska man fixa skön så här. Grog. Vad heter det? Grog. Nej, vad fan heter det? När man har allt i ett liksom, man gör så här. Punch. Nej. När man lägger allt ja, i en sangria. Sangria eller en jävla mix. Bål. Exakt. Bål eller sangria. Det är väl punch. Här har vi lite supplements allt möjligt. Lite Royce och sånt där. Den här har vi Tompa. Han chillar här. Tompa. Thomas. Röda äpplen. Röda äpplen. Nu vill jag hem och kolla fotboll. Hallå. Den här har vi installerat också. Helt installerat. Helt parkerat. Den här. Vi har köpt lite mer bestick. Och grejer. Den här har vi finbesticken. Och sen här har vi lite mer knivar. Lite random shit. Sen så här har vi de här stolarna. Vi ska köpa ett köksbord också. Ni får se det sen. Runt eller avlångt eller? Avlångt så. Med samma färg som benen typ. Kylen, det är det viktigaste. Det är det roligaste. Är det lite bättre nu? Den har fyllts på också. För Chris kom in. Ja, den har fyllts på med mer alkohol. Ja. Okej, fortfarande riktigt trött kyl. Sen badrummet har fått en riktig upgrade nu från sist när ni såg. Vi har duschdraperi, hängt upp lite grejer. Lite matta. Sen här inne har vi då kontoret. Så det har lyckats sättas upp här nu. Sen ska vi ha ett liten... Kontor för mig. Ni kommer få se, det kommer en skön video också på... Ja. Ni vet ju vad det är, eller vet de? Nej. Nej okej. Okay. Kommer en skön, den ska vara här sen i alla fall. Mm. Jag tänker inte filma sen ner här det. Här ska vara en soffa. Ja. Här också. Är det lite gaming, bro? Nu är det ju tråkigt att, vet du, jag har inte bäddat min säng. Men... Ja, det är bra. Den har varit väldigt fin om jag bäddar den. Okay. Så. Sen så har vi lagt in... Ja, sen här majgull uppe här. Men vad är den där byrån då? Byrån, den står ju till höger här nu istället. Ah, vad är det? Tavla. Hur kommer det se ut här när det är klart? Först, jag ska ha en tv på stativ som ska stå här. Sen ska jag och Ludde, vi köper en matta och köksbord. Ja, vi åker tillsammans imorgon. Sen så här kommer en brun soffa här. Sen här ska vi sätta upp gardiner för att när jag går näck här varje morgon. Då ser mina grannar mig. Så här, de har redan satt in här så man kan sätta upp där. Sen ska vi ha... Ja, ja. Ni får se allt som allt när det är klart. Nu ska vi kolla på Manchester Derby, så nu åker vi. Ja, så det är väl hittills då. Släpet är på idag igen. Nu är det rutin att få på släpet, det är lallis nu. För en vecka sedan kunde jag inte, men nu. Ta bokning i DMs eller vad säger du? Ja, flytt städ. Eller Ludde, flytt och städ. Flytt och städ, städ ju. Vad flytt man? Ja. Flytt och upphämtning. Nu ska vi åka till Stockholm igen och vi ska hämta en soffa, en skrivbord eller bord, jag vet inte fan vad vi ska göra. Vi ska skriva på lite bankpapper till Mittabix företag som ni inte får se. Och sen Kevin är med oss idag också. Jag fortsätter filma för att det blir för dyrt. Och Birk rattar för jag orkar inte för jag ska sova nu tänkte jag. Vilken grabb. Ja, nu ska Birk hämta ut någon soffa. Och vi sitter här bara chilla till oss så länge. Bara tre stycken framtida miljardärer som kollar på varandra. Hoppa utan att hoppa in i kameran då, Kevin. Vi får med lite parkour i vloggen. Kör du? Vad ska jag göra? Kan du göra en backflip nu? Härifrån? Kan du göra en backflip, snälla? Alltså det är så jävla onödig content det här. Fattar hur mycket redigeraren får slösa. Om Linus klipper det här, jag ber om ursäkt Linus. Om du har ingen respekt alls. Han ska alltid spela in så här onödigt. Han har lagt kameran där flera minuter så här, utan att ens... Ja, det här är skitvärt, det här är content. Redigeraren måste ju gå in och bara kolla om det faktiskt är något viktigt. Istället för att... Som mig eller? När jag filmar Rodos. 400 klipps, 3,1. Alltså jag kommer göra någonting själv av den där videon. Oh, yeah. Är det här i företagssoffan eller? Ja. Vad gör du? Ja, man ska väl sitta i en soffa eller? Ja, men du behöver inte sätta dig på snedd. Du kan sitta på den på riktigt. Jävlar vad sur. Ja, nu behöver vi mat allihopa. Klockan är 1 och ingen äter ett skit idag. Jag bara dricker lite vatten. Är det bra tryck eller? Är det kvar? Ja. Jag vet ju, 92 kvadratmeters hem. Det finns mycket yta att fylla ut. Har du några åsikter om Ludde? Han ska alltid säga att jag är tjurig. Han säger alltid att jag är tjurig, men jag skojar ju bara. Men han tror jag är seriös. Sen får han alla tro att jag också är tjurig. Allting är bara en fasad. Okej, det här skulle bli intressant. Alltså jag svär, man förstör sånt fan. Blir en till soffa att hämta sen lite längre bort i stort. Kom igen då Kevin, lägg lite moves! Blir det några sköna moves eller? Oh yeah! Oj. Jag glömmer det där eller? Va? Ja det är. Vart har han ställt sig då? Vart är han? Jag vet inte. Luddes grisigaste. Riktigt grisig. Extra gris. Med bearnaisesås. Ja. Låt oss damage. Jag fryser! Inget nytt. Vi fortsätter jobba. Låga kals. Brunsås. Potatis. Ingen pommes. Ingen bea.
Oj, oj, oj. Var? Nyttigare den här gången. Det är samma vlogg där när vi åt förra gången. Är det så? Ja, varsågod Kevin då. Oj, oj, oj. Bea, de snålar inte med Bea på IKEA. Nej, nu blir det damm och sen blir det, jag vet inte vad. I Täby. Så han, nu, så här års åker han inte då. Den här dokumenteras, den här utsikten. Här nere har man badat några gånger också kan jag säga. Och där nere har vi poolen där. Runkpoolen. Runkpoolen. Det var du som sa det. Pungpoolen. Ja. Helvete, vad fint det var. Jag håller på att hämta en soffa hos Birks farbror. Ja, de bor ju inte dåligt i alla fall. Ska gudarna veta. Har vi tagit allt nu? Herre jävla gud alltså. Han har hållit på att backa seriöst 5 minuter. Det är fortfarande fel håll, måste du vet. Alltså det är helt otroligt. Han har seriöst hållit på att backa 5 minuter nu, jag skämtar inte ens. Birk, du kör fortfarande åt fel håll! Du är ju helt dum i huvudet alltså. Fortsätt fram, du kan köra långt fram. Hallå, du sa ju halvt fel då. Ja, Kevin är väl lika eftergiven, så. Full patte nu. Så, sen backa rakt. Nej, andra hållet, andra hållet, andra hållet, andra hållet. Så, fortsätt nu. Han är helt dum i huvudet. Fast jag kunde inte det för en vecka sedan, så jag ska inte snacka egentligen. Bra, bra Birk. Så ja. Lite hjälp på traven. Herregud. Ja, ja, nu är du förbi. Nej, hejdå. Hejdå. Herregud, alltså Birk. Men du var lika keff själv. Det var ju väl lite alls det. Jag sa exakt vad du skulle göra nu också. Bra, nu släpper vi det. Du kan inte backa med släp. Det är bara, du är Stockholmsbo, det är bara jag känner. Nu var de vill lära mig lite. Ja, absolut. Men du kan inte nu. Men jag får inte tänka själv när du skriker på mig. Jag fattar inte. Det är ju vrider och vänder hit och här och där. Vi är i Värmdö nu och nu är vi på väg hem till Sala igen. Nu är vi klara med Stockholm. Sala, vi ska till Järfälla först. Ja, först Järfälla tydligen, sen hem. Helvete, vilket åk. Birka rattar den. Kevin. Får se lite trick då. Jävla retard. Klockan är 10 på kvällen och vi är seriöst. Nu har vi knegat här i 12 timmar idag. Vi åkte 10 i morse, klockan 10 på kvällen. Precis parkera bilen och nu ska jag hem till mig. Det börjar likna någonting nu i Birkens lägenhet också. Ni kommer nog få se sen hur det fanns ut, hur det ser ut med. Han donerar sin stol till Kevin, det var ganska snällt. Så Kevin kan sitta och redigera hemma hos mig när han nu bor hos mig. Ja, saker och ting sker, damer och herrar. Om 2 veckor får jag och Birken våra samples på det vi ska göra i vårt företag som inte ni får veta än. Så kommer jag komma typ i början av 2023. Så det blir kul, hej då! Kolla här, kolla på det här skiten. Alltså man blir ju så irriterad. Ser ni vad det står? Pausa läs. Skickar hon idag, nu utgångsdatumet var igår. Jag betalade in fakturan igår, eller böten. Överklagar man så tror jag att pengarna, att jag får tillbaka pengarna ändå. Det handlar liksom om 1000 spänn, så det är inte det. Det är bara själva principsaken. Vi gjorde fan inget fel när vi flyttade åt Birk. Och sen, så fort jag betalt in den där jävla böten, då skriver hon, nej men vi makulerar fakturan, det behöver inte tänka på det. Jävla kul. Kevin då, han fortsätter klättra i sitt redigeringskarriär. Nu sitter han här och gör någonting åt Anis Dandemina och har skalat ner lite på mina videos. Men det är för att jag inte betalat så bra, så det är... Vi är kompisar ändå, han sitter här och har sin jobbplats hemma hos mig och här sitter jag och jobbar. Så det är, vi knegar på ändå. Vi är i alla fall kompisar. Hej. Hej. Tack så jättemycket för att du kollade på videon. Har du inte prenumererat än så får du jättegärna göra det. Du får jättegärna också kommentera vad du tyckte om videon. Såklart så får du ge en tumme upp också. Behöver du kosttillskott eller träningskläder eller träningstillbehör eller vad som helst? Kolla då in länken i beskrivningen så kommer du till myprotein.se. Och glöm inte att skriva in koden LUDSEMP om du köper någonting så får du en fet rabatt. Och är du törstig, gå till din närmaste affär och så klipper du en restdrink. Tack så jättemycket för att du kollade.